Gula fåglar går om går, går om går, går om går. Tuffar på så gott det går i vårt gula spår. Gula fåglar går. Ho, ho. God morgon på er allihop. Är ni vakna? Klart att alla är vakna. Idag börjar ju min julkalender ju. Hej på er förresten. Har ni det bra? Alltså nu är du glad va? För nu har du fått precis som du vill. Ja, alltså det som är bakom luckorna är så latcholajbans så det är som sockerkaka med smör. Och jag vet att du är så glad nu för du har fått precis som du vill och du ska bestämma vad som ska hända i december. Ja, precis. Turo och jag har kommit på en grej. Turo, alltså det är mitt juletåg. Han heter i efternamn Retur. Turo Retur. Och han är med därför i år också. Och nu har du alltså bestämt då att vi ska tillbaka till början på 1900-talet och leva som man gjorde då. Ja, precis. Det ska vi. Tuffigt, va? Men jag tror faktiskt inte att Skurt fattar riktigt vad han kan komma och råka ut för. Men det är ju du som bestämmer, så visst, du får bestämma här. Ja, och nu ska Turo köra in i julkalendern och hämta lucka nummer 1. Och så, Inga-Maj, sätter du igång honom. Det gör jag med nöje. Ska vi se så här. Ja, och där uppe till höger, där ser ni 1:an. Och här kommer nu Turo med lucka nummer 1 och stannar som vanligt mitt framför mig. Men det gör inget. Hallå, luckan. Och från Malmös högsta hus till Malmös minsta hus beger vi oss nu. Ja, och när vi luckan vänder får vi se vad som händer. Hallå, hallå. Ser ni mig? Här är jag i mitt lillhus. Om ni öppnar lucka 1 ser ni att det stämmer precis. Ser ni va? Här ska Inga-Maj och jag bo nu i jul. Innan jul i december. Vill ni komma in och se hur vi har det? Ja, välkomna. Där är dörren. Ja, välkomna in alltså. Här är först farstun. Och till höger befinner jag mig. In till höger här alltså. Ja. Välkomna hit, oh boy alltså. Vad kul att ni vill komma och se hur vi ska leva nu, Inga-Maj och jag, fram till jul. Så som man levde här för 80-90 år sedan. Nu ska vi se runt här i finrummet. Ja. Detta är alltså finrummet, eller salongen säger man. Ja, där borta är en kakelugn. Där ser vi först matrummet. Ja, där kommer vi mest att vara. Och så kakelugnen som vi kan elda i om det blir för kallt. Ja. Och sen finns det en fin spegelskänk där man kan ställa fina grejer på. Ja, står fint här. Och där borta, kolla, oh boy alltså, en piedestal. Den blir utmärkt att gömma sig bakom. Ja. Ja, fast kanske jag inte får vara där och leka för. Tänk om jag välter den fina krukan där. Det går nog inte. Nej. Ja. Sen ska vi se på familjen som bodde här. Familjen Olsson. Ja, de bodde här. De flyttade in 1911. Ja. Och där är mamma och pappa. Och så är det Ebba. Ja, hon hette Ebba. Ja. Och så hennes bror Ture. Ja, de bodde här. Ja. Nu går vi vidare in till matrummet. Det är där vi mest kommer att hålla till. Tyst! Vad var det? Jag hörde något. Nej, var kanske ingenting. Ja, här ska vi i alla fall äta frukost snart. Och här finns lite tidningar vi kan läsa. Och godis, kolla där! Godis! Det blir bra till efterrätt. Här ska vi alltså sitta och mysa och pysa och tända fotogenlampan och så. Fast det finns elektriskt ljus här. För det fick familjen Olsson indraget när de hade bott här i några år. Ja, så finns det en trampesymaskin. Inga-Maj, kan du sy på en sån maskin tror du? Det tror jag faktiskt att jag kan. Hur så? Jo, för du vet, Torkels jacka.
Den kan vi ju laga riktigt ordentligt nu då. Det kan vi, det blir jättebra. Du, Skurt, kom hit lite. Vad vill du ha? Vill du ha havregrynsgröt till frukost? Ja, finns det något annat att välja på? Nej. Ja, får jag ta det? Mm. Jag tycker det är så bra att det finns vatten indraget här, för du vet, det var inte så vanligt att man hade det. Utan de allra flesta, de fick gå till Sladdertorget och hämta vatten, men familjen Olsson, de drog in det. Så, nu ska jag sätta på det. Ja, mycket bra de gjorde det, du. Inga människor var slappor att gå så långt. Mm, sådär. Du, kan inte vi säga så här nu att medan jag gör i ordning så kan du visa hur det är ute på gården? Ja. Okej, där ute är gårdsplanen. Vi går ut där. Ja, här är alltså gården med kullerstenar. Och ja, här är jättefint och skönt på sommaren. Då kan man sitta här ute och ha det trevligt. Ja. Här är hoddan, kallas det. Ett skjul där man förvarar saker och ved och sånt här. Jag tror det är ganska obehagligt att vara där ensam på kvällen, det tror jag. Ja, och sen går vi ut därifrån igen och så ser vi ett litet rum till. Kallas utedass. Ja, det här är nog ganska kallt om stjärten när man ska sitta där. Ja, ja nu får vi, har vi tittat färdigt på det. Ja, nu tyckte jag precis jag hörde något igen. Ja, uppe på vinden. Låter som det kommer uppe från vinden. Ja, jag får gå upp och titta. Ja, alltså, det måste komma från vinden. Måste göra det. Ja, jag måste nog gå upp och titta. Fast vågar jag det? Ja, måste se vad det är. Nej, jag vågar inte. Nej, det får vara så. Ja, det var nog inget särskilt. Ja, fast det var det nog. Jag hörde att det var det. Jag måste gå upp och kolla vad det är. Ja, så jag får lugn och ro inom mig. Det kan ju vara någon som har det svårt, ja. Ja, jag går upp. Det gör jag. Nu går jag. Är det någon som tror att jag är rädd, så är jag inte det. Jag är snart uppe. Det är någonting här. Det är jag säker på. Ja, vågar jag gå fram? Kolla, det är något som rör sig. Det är nästan något spöke. Ja. Alltså, tänk om det är ett spöke. Då kanske det var du. Kolla, det var Smulan. Hallå Smulan, var är du? Hallå Smulan, var det bara du? Du skrämde mig. Men kolla där borta. En riktig skattkista. Vi tittar vad det är. Jag ska öppna locket här. Oh boy alltså. Alltså jag vet inte om jag kan vänta till imorgon med att få veta vad du hittade på vinden. Kan du inte säga det nu? Nej, det får du allt ge dig till tåls med, förstår du? För nu ska vi tända adventsljuset. Ja, det ska vi du. För att idag är det alltså första advent. Så tänder vi här, då ska du blåsa ut. Ja, ja bra. Fint. Och mänsklighet, ställ dörren på glänt. Det är advent, det är advent. Hoho. Nu får vi säga hej då för idag. Och vi ses igen imorgon om ni har lust. Hej med er. Ja, hej med er. Turo, kör i vind så blomstrar.